Nu går jag och tar mig satan i helvete. Kom igen, nödraketen. Landsatta. Hur nära är sjöbevakningen? Ja, jag simmar en gång här biten. Till Hammarland och vi har nu en liten snurrbåt här då som ni kan se här i bakgrunden. Nu ska vi köra med Yamaha fyrhästare i cirkus, vad kan det ta, 45 minuter till Björkskär. Det är ganska fullproppat och det blåser en del idag, men så vi får se hur det går. Det var ganska snyggt det där tugget med. Det där får du plocka på. Och så ska han försöka fånga det, så slå han till det. Det kommer att komma in mycket vatten, alltså frågan är hur fan vi ska röra sig ur det bara. Det var ju på en sten, var vi inte? Det kan inte vara så noga alla båten, alltså det är ju 50-60 cent vågor. Då lär det väl säkert gå. Men det blåser ju mera på västra sidan. Vi börjar väl med att bara ta oss till Holmfart. Jag tänkte ta med nödraketen. Alltså den tar ju oss mot fel håll med. Ja, säg inte sådär. Håll dig till de där one-liners med. Oj, oj, oj. Det går bra. Det går bra där. Ja, men jag var med farsan, så då vet du. Då rodde vi igenom det här. Vi får ta i land där. Ja. Jag vågar inga köra. Ja, jag håller med. Strandsatta! Alltså, tillbaka kommer vi inte, det kan jag säga med en gång. Alltså tillbaka? Vi kan inga köra tillbaka. Nej, men alltså kolla typ att finns det något bättre ställe att köra över eller är vågorna lägre? Ja, det tycker jag vi gör. Alternativt så tar vi den närmaste platsen dit man kan köra med bil och så får vi dra upp båten där och så får vi avbryta i så fall. Får någon komma och hämta oss. Berätta Björkel, vad är prognosen? Ja, vi blåser lite för mycket för herrarna, så nu får vi väl utvärdera lite hur vi ska fortsätta den här resan. Om vi ska vänta lite på att det lugnar sig och sen köra över och om vi ska över något här. Vi får se lite. Hur nära är sjöbevakningen? En skala 1-10, när ringer vi? Om 10 är att vi ringer. 4 kanske. 4, låter bra. Om vi hittar någon nyckel till någon sommarstuga, vad fan? Ta oss in där. Båten läcker i skrovet, det blåser 10 sekundmeter, 19 i byarna. Det är inte ut att vara så tufft på gången med den här packningen. Den där väskan väger en del, de där väskorna väger en del, den där väger en del och de där väskorna väger en del. Plus 3 fullstora karar. Det där hålet i båten hjälper oss inte, kan vi säga. Jag har fått skopa en del. Rock and roll! 1, 2, 3! Jag tror att det går ganska bra att köra ensam. Okej, nu har du en möjlighet här. 1, du är seriös och du är jävligt korkad alltså. 2, du skämtar, det ska ju bli samma väder hela helgen. Ja, vi landar på Björkskär. Efter kanske 2 timmar. Jag tror det har tagit mycket längre. Vi fick ta i land på östra sidan av Björkskär. Jag har lägesrapporten inifrån stugan, är så här då att uppvärmningen av maten går så där. Veden är slut, Björkel också, Hector väntar på mat, det brinner i spisen. Snart på golvet. Bastun håller på att bli varm. Ingen aktivitet för varken fiske eller jakt. Hittills, vi kanske hinner ut och slänga lite drag. Ja, Björkel. Det måste ju bara 15 sekundmeter så det är ju inte så farligt. Men så vi måste titta på oss så då. För det kommer ju snart att falla till sjöss ändå, så vi får gå och plocka virke. Jasså, ni riggar inga mitt fina skägg. Ja, det ser bra. Det är en viss förbättring, men du ser ju satan ful ut ändå. Det är en viss förbättring, men du ser satan ful ut. Nu går jag och tar mig satan i helvete! Åh, fy fan!
Alltså, är det kallt? Åh, fy fan, Sigge! Man torkar upp ganska bra i alla fall. Basto. Då kan jag ju bara skjuta dit så att säga. Där är inte ni. All right. Ses vi väl om en halvtimme där uppe då. Jag skrämde upp typ 7-8 gräsänder här. Jag vet inte om Björk eller såg dem. Jag såg när du tänkte skjuta någon. Så här kommer. Kan du visa en gång till först då? Nej, men så här. Hektor har tappat det. Jaha, nu bär det av från Björkskär. Ingen vidare väder, men kapten Skogberg säger att det ska gå bra. Jaja, 10 sekundmeter in i match för den här ramen. Vi kommer inte hela vägen fram. För vågorna börjar skölja in i båten. Och bestämde vi att vi vänder dem. Men på första ålan är vi. Och till bilen går vi. Fan vad skönt, det är så spännande. Fan vad nice. Oj.